待。Fira med två varav två vinster och två förluster. Välkomna in Facundo Mendes! I den röda ringhörnan kommer jag ifrån MBA MMA Experience i Malmö. Med ett SM-silver i shootfighting 2012 och med sin debut här ikväll. Välkomna in Efsa Grbic! Okej, killar, lyssna på vad jag säger hela tiden. Vi följer reglerna. Nu har du en fin match. Skaka hand. Backa tillbaka. Tack. Yeah!
Yeah!
oss här inne i ringen, våra krigare. En varm applåd för en fantastisk show! Facundo Mendes och Nevša Grbić! Vilka killar! Oj, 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 oj! Bättre kan ni, publiken, ge dem en riktigt varm applåd! För dem alla! Damer och herrar, visst var detta en bra fight? Vilka krigare! Malmö Muay Thais bästa! MBA MMA Experience Malmös bästa! Vi har ett domslut här! Och domslutet är oavgjort! Det blev en draw! Ge grabbarna en varm applåd för det de värda! Why?